Då är det dags att skriva lite reaktionsformler. Jag ska skriva reaktionsformler för en neutralisation av salpetersyra i natriumhydroxidlösning. Och Salpetersyra det är HNO3. Och här har jag då salpetersyra. Vi har det i någon typ av lösning. så Vi har AQ här. Sedan så har jag natriumhydroxid. Det är NAO i vattenlösning. Sådär. och Det som händer här då det är att vi har en proton som övergår då från salpetersyran till hydroxidjonen och vi bildar vatten. Så vi får H2O. och Sen så bildas det ett salt av det som är kvar. och Det jag har kvar här det är natrium och nitratjoner. Så det blir alltså natriumnitrat i vattenlösning. Sådär.